Christian Järdler, tränare Öster den här säsongen. Öster tippades fyra här inne på upptaktsträffen. Och vi börjar i den änden. Fyra, är det ett schysst tips? Ja, framförallt så tycker jag att här inne så kryllar det av tävlingsmän. För man, när det väl är som sagt upptaktsträff så vill man bara flytta fokus på alla andra. Jag sa själv där inne, jag tycker det är kul att någon gång bli tippad på över halvan. Jag har suttit här två år innan med Ängelholm och Värnamo blev tippade och åka ur. Så att, tycker det är roligt att ha lite förväntningar istället. Och om vi kan vara med där uppe så skulle jag tycka det var jätteroligt såklart. Vad har du tippat själv då? Ja, jag tror att HIF ger skäl för namnet som favoriter. Det ska de vara. Ja, men därefter så tycker jag ärligt talat att det är jämnt. Det är många lag som jag tycker har skaffat sig en duglig trupp. Och har en idé att jobba efter. Halmstad är ner och vänder igen men har klarat den omställningen bra innan kan göra det igen. Så att det är jämnt och man får se lite hur det tar sig här. Mm. Öster då? Ja, vi har börjat bra tycker jag. Vi har också fått ihop en bra trupp som visserligen kanske är lite tunn men det är laget som vi spelar med när vi har alla friska. Tycker jag håller hög kvalitet och vi har visat här försången med lite blandade resultat men med bra prestationer och ett bra kuppspel att vi kan mäta oss med bra lag och det finns en potential här att vi ska kunna bli bra. Men om jag känner Christian Järdler rätt så tänker Christian Järdler att Öster ska gå upp det här året. Så Christian vill vinna. Nej, jag är ödmjuk inför det som hela klubben har gått ut med och som vi pratar om. Att 2018 är vi vill ändra fotbollen som Öster spelar. Det är lite därför jag är här i ett grundsyfte. Att spela en annan fotboll, en offensiv fotboll som klubben tycker att jag står för. Och det är viktigast i år för att vi tror att det är vägen att få resultat. Men som sagt, jag har varje match vi går in till så kommer jag göra allt vi kan för att vi ska vinna just den. Och jag tror vi har möjlighet att göra det i ganska många fighter. Så att vi kan bli bra redan i år. Vad är det för fotboll vi kommer att få se av Öster då? Jag vill ju att det ska vara fart. Jag vill att det ska gå snabbt. Jag vill också i det försöka vara det laget som för matchen. Och ska man kunna göra det så måste man ha bollen mer än motståndarna för annars så försvarar man sig. Utan jag vill sätta fart på spelet och med det då, för att kunna ha bollen mer än de andra så får man ta tillbaka den snabbt med ett aggressivt försvarsspel. Det är vår ambition och sen har vi kommer matchbilder se olika ut, vi kommer lyckas bättre än vissa matcher och sämre vissa, men vi kommer alltid gå in i matcherna med ett försök att tävla om initiativet. Årets superetta vimlar ju av nordvästskånska profiler, du då, och sen har vi ju P.O. Ljung, han är ju kanske, ja, har ju varit i HIF hur länge som helst i princip. Jocke Persson, Roar Hansen, Hasse Eklund. Det är någon slags nordvästskånsk superettare här ju. Jag har faktiskt inte tänkt på det så mycket från du säger nu, men det stämmer ju. Det är ju Roar har ju varit med väldigt, väldigt länge i det här. Jocke är tillbaka efter en vända i division 1 och så att det, ja, vad svarar man på det? Jag säger att det är ett sant konstaterande och det är väl det är ju trevligt att man har eller jag har då stött på de här människorna redan tidigare så man har en relation med en del av tränarna och det är alltid roligt. Och så är ju Landskrona Boys tillbaka i Superettan med Agim Soppi som tränare. Vad tror du om Boys då? De tippade sist här. Ja, det kommer de inte att bli. Landskrona Boys är ganska bra. Jag har inte sett dem så mycket i år, ska jag ärligt säga, för vi har inte dem från i sista omgången på våren. Så jag har valt att inte lägga någon energi och fokus på dem redan. Men vi mötte dem i fjol med Värnamo där jag tycker att de var bra redan då. De visar ettan att de är för bra för den. Så att jag tror Boys kan bli ganska, ganska bra faktiskt. De tippar sig själva i toppen. Och Agim satte sig själv på tredje plats. Inte han då med laget. Ja, det är ju deras tips. Och där vill jag inte ge mig in. Men jag tippar dem betydligt högre än sist. Som löd som svenska medias tips då. Ja. Men det ska bli roligt det här. Ja, det är så här. Kuppen kommer väldigt bra i mitten på försäsongen. Och man är inspirerad för den att få spela tävlingsmatch. Sen blir det ett litet vakuum de här tre veckorna. När man slås ut och väntar på premiär. Så nu väntar vi alla på att få börja tävla. Man vet om på spelarna att det finns ett par procent till att plocka ut. Och de är det dags att lyfta ut nu. Lycka till, Christian. Tack så mycket. Tack.